Nej men, se god dag och dag. Då har jag valt att presentera en sak för er som är bäst i test, brädspelet. En hel kväll för hela familjen med bäst i test. Och då gör man olika tester helt enkelt. Det är upplagt som tv-programmet själv. Man har till och med sådana här manuskort. Man turas om att vara programledare och läser vad som ska hända. Så spelar man sig igenom ett helt tv-program. I slutändan så är det någon av er som kommer att vinna och får en att lyfta Babbens byst över sitt huvud. Wow, det här vill ni inte missa. Knasiga tester och allt enligt programmet. Och det är, allt kan hända och allt kan vända. Och oj, passa på.